seriöst. Vem behöver Allsång på Skansen? Nej, jag vet inte. Är ni med? Jag kan inte klara det här. Vi gör lite test, ska vi se. 1, 2, 3. It's out. Fina band. Så vi har här med Johan Kahnberg på gitarr. Och så har vi Brady Blaine, Louisiana, Lisa. Yeah. Okej, allihopa. 1, 2, 3. Thank you.